Välkomna till seminariet för tidiga insatser till ingen nytta, frågetecken. Jag heter Louise Bellfrag. Jag är ledamot i Svenska Dyslexiföreningen och ordförande i Kodknäckarna ideell förening. Jag är också er moderator nu. Och alldeles strax så ska jag släppa in Kristina Hellman som är ordförande för Svenska Dyslexiföreningen. Och jag vill bara berätta ungefär hur tidtabellen ser ut. Och då är det så att när Kiki är klar, Kristina är klar, så kommer jag att ställa första frågan till Helene Öberg som kommer att behöva lämna oss redan strax efter 11. Och sen rullar det på. Och någonstans så där 11:55 så bryter jag. För då är det, då ska vi sammanfatta och tacka och säga hej då. Men samtidigt strax efter det så kommer filmen Hitta läsningen att rulla, som Kodknäckarna har producerat till föräldrar för att de ska kunna hjälpa sina barn i skolan. Och det gäller då inte bara barn med dyslexi, men i första hand dem. Men alla barn behöver veta hur det ska gå till. Så Kiki, då överlämnar jag till dig. Vi som arbetar i skolanknutet och Svenska Dyslexiföreningen organiserar ju framförallt pedagoger och andra yrkesgrupper som arbetar med sådana elever som har läs- och skrivsvårigheter, dyslexi. Vi nås ofta via telefon och via mejl av både pedagoger och föräldrar som är olyckliga över att de inte får tillräcklig hjälp i skolan. Så vi pratar mycket om det här med vikten av tidiga insatser. Att ju tidigare man börjar arbeta språkförberedande på dagis, i förskola och sen i skola, ju större är prognosen att alla kommer att hamna med på det här läs- och skrivtåget. Och det finns gedigen forskning som visar att nyckeln till läsframgång är att arbeta språkförberedande med språklekar och rim och ramser och allt möjligt, berättande, högläsning, så tidigt som möjligt från det att barnen är små och uppåt över åldern. Det finns något som man brukar kalla för Matteuseffekten, och nu blev det lite bibliskt här då. Och det säger alltså, den här effekten säger att barn som halkar efter i läsutvecklingen i tidiga skolår, de utvecklar sitt ordförråd långsammare, de får sämre läsförståelse, klyftan ökar under hela skoltiden. Och hinder i läsutvecklingen innebär ju också oundvikligen hinder i kunskapsutvecklingen som det ser ut idag. För det är via böcker framförallt som man lär sig nya saker i skolan. Numera också via andra digitala medier, men kanske inte riktigt i samma utsträckning. Och det är alltså så att om man börjar i tid så kan man hjälpa alla elever oavsett vilken utgångspunkt de har. Och att sätta igång i tid och att arbeta strukturerat är faktiskt inte en ekonomisk fråga, utan en fråga om allokering av resurser. Var ska resurserna bäst sättas in? Hur ser det ut i Sverige idag? Ja, som det ser ut idag så är det så att specialpedagogiska insatser, alltså insatser för sådana som har problem av en eller annan art med läsning eller andra typer av inlärningshinder, de insatserna ges idag främst till 15-åringar. Det börjar en ökning någonstans i åttan, alltså inför nian och kommande gymnasieval. Så det är väldigt sent som man sätter in specialpedagogiska insatser. Vi vet att var femte elev i årskurs 3 inte når målen i svenska. När det gäller sådana som har svenska som andra språk så är det hälften ungefär. Vi har en skollag som ska se till att vi får likvärdig utbildning och individuellt bemötande för alla elever. De ska kunna nå sitt bästa mål. Det fungerar ju inte riktigt i verkligheten. Många anmälningar som kommer in till Skolinspektionen handlar om det här med brister i anpassningar och särskilt stöd. Och Skolinspektionens egna kvalitetsgranskningar bekräftar att det finns omfattande brister i anpassning och särskilt stöd. Man ser till exempel antingen att det inte görs några särskilda anpassningar i klassrummet alls, eller
att de är väldigt allmänt hållna och inte speciellt inriktade på individen. När det görs dokumentation som inte alla älskar i form av åtgärdsplaner eller liknande, så är de så allmänt hållna att de inte nödvändigtvis är till nytta för just den eleven. Och det är också så att de väldigt sällan följs upp. Detta är alltså sånt som Skolinspektionen säger i de skolor de har inspekterat. Så det är inte bara jag som säger det här. Och det låter ju dystert. För att fortsätta den dystra tonen, och jag ska snart bli lite mer optimistisk då, så har ju Skolkommissionen kommit ut med sitt slutbetänkande. Det kom 2017. Och de radar upp ett antal faktorer som de har funnit under de två år de hade hunnit jobba innan då, när det gäller skolan så som det ser ut idag. Och de stödjer sig också på OECDs rapporter av svensk skolväsende. De talar om sviktande kapacitet och ansvarstagande hos många skolhuvudmän. Och det var en helt oavsiktlig särskrivning där som jag ber om ursäkt för. För svag kompensatorisk resursfördelning. Otillräcklig kompetensförsörjning till lärare- och skolledaryrken. Bristande förutsättningar för professionsutveckling. Att resultatinformation har uppvisat stora brister. Och det försvårar kvalitetsarbetet. De tar upp skolsegregationen som leder till kvalitetsskillnader. Det här är ju sånt som ni alla vet väldigt väl att det är på det sättet. Det finns problem med lärande i miljön. Och det här sista är väl det som jag egentligen skulle vilja lyfta fram extra här. Och det är att vi har en splittrad och över tid oenig nationell styrning av skolan. Det här är vår stora huvudvärk. Att man inte över partipolitiska och andra gränser kan komma överens om hur vi ska styra skolan, i vilken riktning, för att kunna göra den mer jämlik över landet och trots olika förutsättningar. Och vi vet ju, och det vet många av er som sitter här också, att man kan titta sig runt om i världen. Det finns de som har lyckats lite bättre med det. Inte minst vårt grannland Finland då. Och då säger många till mig när jag tar upp Finland som ett gott exempel, att ja, men de har ju så få invandrare, det är väl ingen konst för dem. Men det är inte det enkla svaret, utan svaret handlar mycket mer om hur de fördelar de resurser som finns för speciella insatser. De arbetar, ja, det första som är viktigt att säga är ju att det är en gammaldags skola i Finland i bemärkelsen att den inte har utsatts för särskilt många förändringar sedan 50-talet. Till skillnad från vår skola, vårt skolväsende, där man ju haft väldigt många olika typer av hjälpsamma insatser som har lett till ja, omstruktureringar, omorganisering, ni vet. Så är det inte där. Det är solitt och gammaldags på många sätt. De identifierar barn som kan ha språkliga problem eller på annat sätt verkar vara i riskzonen väldigt tidigt. Redan på daghemsnivån faktiskt. Och sen i förskola i de tidiga årskurserna. Merparten av de specialpedagogiska resurserna används för stöd i läsning och skrivning i de allra lägsta årskurserna. Alltså över 90% använder man i årskurs 1. Det är därför jag säger att det här inte är en resursfråga utan en allokeringsfråga. Då. Man ger stöd på en gång. Vi har ju väldigt mycket diskussion om det här med om man ska arbeta i klassrummet eller utanför klassrummet. Och där har man inte samma inställning till det här, utan man arbetar i klassrummet eller i tillfälliga grupper i något hörn eller utanför klassrummet där det behövs. Och så länge det behövs och inte längre. Man har specialpedagogiskt utbildad personal, men man har också klasslärare som kan läsa och skriva inlärning. En viktig sak är att övergången från förskola till skola förbereds och följs upp. Barnet kommer inte till årskurs 1 som en oskrivet kort. Utan läraren som möter dem i årskurs 1 vet någonting om barnet. Även det här har tidigare varit en ideologisk fråga. Man inte ska ha för mycket kunskap om ett barn, därför att då har man också fördomar eller förhandsuppfattningar om barnet. Men det här är ju inte helt lyckligt, därför att en konsekvens av det blir, så som Skolinspektionen också har påpekat, att
om man inte vet särskilt mycket om det barn man möter i årskurs 1, vad gör man då? Ja, då gör man som många av de lärare jag möter. De säger, för säkerhets skull så börjar jag från början med alla. Och Skolinspektionen säger också att skolan idag jobbar på medelnivå. Man ger inte tillräckligt stöd till de som har svårt, men man ger heller inte uppmuntran och stöd till de som har väldigt lätt för sig. Utan vi jobbar på i en sorts trygg mittfåra. Och sen hamnar några utanför här. Och de som är special- och särbegåvade uppvisar ju nästan samma klassrumsbild som de som har läs- och skrivsvårigheter eller andra typer av inlärningshinder. De blir oroliga och ostöriga och oroliga och vill till slut inte gå i skolan. Så att de har väldigt mycket gemensamt, de här två specialgrupperna. Men vi kör på i mittfåran då. Vi har ju fått vi har ju olika försök till att förbättra läget. För egen del tycker jag att den nuvarande skollagen inte är så dum. Den säger ganska mycket om vad man borde göra, men det görs inte. Läsa, skriva, räkna garantin är ju den senaste av de här insatserna som man försöker göra. Det ska vara en garanti för tidiga stödinsatser. Den sågades ju ganska bestämt när den kom i höstas. Det är alltså bestämmelser i skollagen om garanti för tidiga stödinsatser i förskoleklassen och lågstadiet. Så att när man inte har lyckats med skollagens kanske lite vaga skrivningar, då ska det istället bli en garanti. Jag ska återkomma till det. Syftet är att en elev i behov av stöd tidigt ska få det utformat utifrån sitt behov. Modifieringarna som har kommit senare för att få det här förslaget att gå igenom är att man inte ska kräva dokumentation i individuella handlingsplaner, därför att lärarna har så höga dokumentationskrav på sig att vi ska inte lägga på ännu en sak, och man kan känna stor sympati för det. Man kan också fundera över hur ska vi då veta att det händer någonting. Huvudmännens ansvar för att se till att det finns tillräckliga resurser har tydliggjorts mer i det här nya förslaget. Men det man undrar är ju, varför fungerar det inte som det är idag? Varför måste vi ha plåster hela tiden på såren? Vad är det vi behöver göra för någonting? Vad är det går fel? Vad krävs det för att såna här förslag och andra liknande förslag ska leda till förbättringar? För det första så tycker vi då, som organiserar lärare i första hand, att vi behöver en professionalisering av lärarutbildningarna. Och med professionalisering av lärarutbildningarna menar vi att det ska bli mer verkstad. Man måste kunna arbeta mycket mer praktiknära. Knyta ihop forskning om läsning och läs- och skrivinlärning och avvikelser med beprövad erfarenhet. Som det ser ut idag i lärarutbildningarna, och jag är ju själv en lärarutbildare, så är det alltså för stort gap mellan de ganska abstrakta kunskaper man får på utbildningen och det man sen möter i verkliga livet. Många är examinator och handledare vid Stockholms universitet på lärarutbildningen. Som pensionär är jag extra rekryterad, och många av mina studenter som då ska skriva examensarbete vill skriva om dyslexi, för då har de inte fått någonting på under utbildningen. Det är ju ett sånt exempel. God lärarkompetens för läs- och skrivinlärning i alla F-3 klassrum. Det ska inte bara vara förbehållet specialpedagoger. Idag ropar vi ju på fler specialpedagoger. Vi behöver ju 70 000 lärare till, så herregud. Det är inte bara specialpedagoger vi behöver. Men vi menar ju att vi måste återinföra läs- och skrivinlärning i den ordinarie lärarutbildningen, så att klasslärare har en gedigen kunskap om olika sätt att lära sig läsa och skriva. Och så ser det inte riktigt ut idag. Vi behöver en skolorganisation som tillvaratar den här lärarkompetensen. Och det blöder ju lite att säga det när man vet hur rektorer söker med ljus och lykta efter behöriga lärare. Men då blir ju nästa intressanta fråga. Hur ska vi kunna få fler som vill gå lärarutbildningarna och som har hög kompetens för att gå på de utbildningarna? Hur ska vi skapa den här lärarkompetensen och stoppa lärarflykten? Vi behöver sömlös övergång förskola-skola. Jag sa ju redan tidigare här att,
barnen kommer som ett carte blanche, som alltså en, vad heter sån, oskrivet blad till årskurs 1. Vi behöver värdegrund med fokus på förskola till skola 3. Idag finns det värdekonflikter både gentemot ämneslärare i svenska och förskollärare. Många tycker att förskolan är de håller på med sitt och vi lärare håller på med vårt. Så det finns alltså inbyggda små misshälligheter där som det är väldigt synd att man har. Man skulle vilja sy ihop de här utbildningarna så att de blir mer kontinuerliga och i sitt sätt att kommunicera med varandra. Så, jag går tillbaka till det här med splittrad över tid och oenig nationell styrning av skolan. Vi hade det här partiella förslaget som jag pratade lite om, läsa, skriva, räkna garantin som eventuellt ska sätta igång, tror jag, i 2019. Jag är osäker på vilket status det har vid det här laget. Sen har vi ju det här genomgripande förslaget med en total, ganska rejäl omorganisation av skolan. Och nämligen det som ges i skolkommissionens slutbetänkande. Och det har ju mött väldigt hård kritik. Så det vi undrar är ju bland annat då. Vad händer med de här förslagen? Om man inte ska genomföra den här typen av reformer som nu ligger på skrivbordet. Vad finns det då för alternativ? Och vad tycker de representanter som nu finns i panelen från olika organisationer, staten, fackliga organisationer, SKL och andra. Vad har de för förslag för att vi ska kunna avskaffa den här tråkiga vad säger man, indelningar i olika avdelningar. Vad heter det här, hörni? Stuprörstänkandet. Det var det jag var ute efter. Hur kan vi avskaffa stuprörstänkandet och börja kommunicera mellan de olika enheterna och sätta i verket sånt här som egentligen redan finns i skollagen men som kommer att betonas ytterligare så att vi får igång en annan resursfördelning när det gäller möjligheten att lära sig läsa och skriva för alla barn. Det var jag ville säga. Och jag skulle föreslå då att panelen går och sätter sig här nu när jag stänger den här. Då kommer jag att ställa första frågan till dig eftersom du går alldeles strax. Då, hur går det med läsa, skriva, räkna garantin? Och på vilket sätt kommer den att garantera att tidiga insatser sätts in konkret i barnens vardag? Den är ju nu beslutad av riksdagen för någon vecka sedan och kommer att träda i kraft. Är den på? Ja, och kommer att, ja, nu hörs det. Kommer att träda i kraft 2019. Så det är ju då ett års tid framåt som huvudmännen har på sig att implementera och säkerställa att det här blir bra. Och det tror vi är viktigt, att det finns tid för förberedelse. Och vad handlar den om? Jo, det handlar ju om hela den här kedjan från att bedöma alla barn, upptäcka då att här finns det behov av stöd. Det här stödet måste sättas in och man måste följa upp hur går det med det här stödet för barnet. Och förutom att det skapar ett mandat för lärarna, att det som de ser i sin bedömning liksom också stöds i lagen. Att ja, men de har rätt att göra den bedömningen och har de gjort en bedömning så behöver man möta upp det med stöd för barnet. Så ökar det möjligheterna för barnet att få stöd såklart. Det skapar ju också en systematik som gör att Skolinspektionen kan gå ut och granska skolor och se hur jobbar man med stödinsatser. När Skolinspektionen gör granskningar så kan de se ofta brister i särskilt stöd. Och de får ju många individärenden där de kan gå till botten och se om har man vidtagit alla åtgärder, har man gjort det man ska. Men nu tillför vi en systematisk nivå för granskning som vi också bara, det i sig kommer också att leda till en utveckling och större förutsättningar för att man får det stödet man har rätt till. Vad menar du med systematisk granskning? Kan du förklara det lite bättre? Ja, nej, men när det står i skollagen att det här ska skolorna göra och Skolinspektionens uppgift är ju att kontrollera att man följer skollagen, då behöver ju Skolinspektionen inte längre bara agera på individärenden att ett barn inte har fått det stödet det behöver, utan de kan gå tillbaka till huvudmannen och se: hur jobbar ni med alla barns rätt till stöd? Har ni gjort de här olika stegen som är lagfäst att man ska göra i läsa, skriva, räkna garantin? Och har man inte det, då får ju huvudmannen kritik av Skolinspektionen.
Och man kan få vite också om man inte rättar till sina åtgärder. Men hur får Skolinspektionen i sin tur de här signalerna om inte det ligger på individnivå? Ingen kommun kommer ju att ringa till Skolinspektionen kanske och säga att vi har lite problem här. Ja, nej. Men Skolinspektionen gör ju granskningar av skolor utifrån skollagen. Och just nu har de en modell där de tittar noga på de skolor som det finns störst risk för att det inte fungerar som det ska. Och de utvecklar en annan modell nu. Men de har ett arbete där de liksom helt enkelt följer upp skolor och ser hur jobbar ni gentemot skollagen. Och därför blir det viktigt hur det står i skollagen, hur skolorna förhåller sig till det. Och Skolinspektionen blir då en kontrollfunktion. Det här blir väldigt liksom byråkratiskt, men vi tror i verkligheten att det kommer att bli väldigt betydelsefullt. Okej. Kom. Absolut. Jag undrar hur vilken stor skillnad det kommer att göra eftersom vi redan har en skollag. Och sen är det en otrolig lärarbrist som kommer nu. Alltså vad kommer det bli för skillnad? Alltså jag också rädd att vi håller på att mala nu igen. Vi har ju en skollag som vi bryter mot varje dag. Mm. Det måste det bli, jag håller med om det. Och det är därför som jag tycker det är klokt av er att lyfta fragmentiseringen och splittringen kring skolfrågorna och att styrningen är problematisk. Att många upplever att bara för att det står i lagen så är inte ens det liksom en garanti för att det händer. Utan det är därför också jag pratar om att implementeringen, genomförandetiden nu på ett år blir viktigt för att få huvudmännen liksom på banan och att de ska förstå vad de ska göra. Och verkligen göra det. Och ingen får bryta mot skollagen, men vi vet att det förekommer. Ja, och det är också därför som jag lyfter det här med kontroll av Skolinspektionen. Därför att det kan ändå inte gå obemärkt förbi när man inte har brutit mot lagen. De verktygen är också viktiga för att säkerställa att det blir förändring i verkligheten. Sen behövs det kompetensutveckling, det behövs fler lärare och det behövs också pengar, mer resurser till skolan. Vi har gjort en stor omfördelning. Oh, tack. Ja. Jan-Erik Andrén, du ville kommentera det här. Svara på frågan vad skulle vi kunna göra? Då skulle jag kunna svara ut också från skolhuvudman. Jag är förvaltningschef i professionen, men jag jobbar då som ordförande i Skolledarförbundet Värmland Dalarna. I det med en skriva, räkna, läsa garanti så har skolledarna varit en av dem som har jobbat fram att det verkligen kommer till. Och vi står verkligen för den här skriva, läsa, räkna garantin. Och jag tror att just de skrivningarna som är möjliggör för oss huvudmän att ha mer screening, mer en tydligare systematik och betona F-3 området i lärandet och skriva, räkna, läsa. Och i det så kommer det ämnesutvecklare, det kommer en form av kontroll och checklister och att vi då också som skolhuvudmän lägger mer resurser där det behövs. Jag delar ju den uppfattningen som skolhuvudman att mycket resurser ligger uppe på högstadiet just för betoningen mot gymnasieval. Men de här tidiga insatserna, de ser vi, de måste till och det måste till ända in i förskolan. Men jag tror... Absolut, så är det. Men jag tror att det här är en del som förstärker och förtydligar och petar på huvudmannen. Och som skolledare så är jag väldigt för den här, för vi som skolledarförbund har drivit frågan. Jag tänkte vi skulle släppa in att varje politiker får presentera sig själv. Och sen ni andra också naturligtvis. En kort bara presentation. Vilka ni är och vad ni tycker i frågan. Ja, Johan Törnroth heter jag och representerar Lärarförbundet och sitter i Lärarförbundets förbundsstyrelse. Roligt att vara här, tack. Jag heter Marie Holm, kommer från Örebro och jag representerar Kristdemokraterna. Funkar inte den mikrofonen? De funkar. Ja, då så. Det behöver vi inte. Jag heter Ida Drugge och jag är riksdagsledamot från Moderaterna. Sitter i utbildningsutskottet. Är själv dyslektiker. Bra. Jag vet inte om det är bra. Men... Ja, men det är bra att du är här. Jag är fullt fungerande. Ja, och... Ja. Ja. Och, ja, Anna Horn heter jag. Jag är vice förbundsordförande för Liberalerna förbundet. Jag är här och ersätter Lotta Edholm som är oppositionsborgarråd i Stockholm. Hon frågade mig personligen om jag kunde ta den här debatten så hon litar på mig. Så om Lotta litar på mig så kan ni lita på mig också. Gunilla Svantorp, jag är socialdemokrat och sitter också i riksdagens utbildningsutskott. Maria Karel, Sveriges kommuner och landsting, utbildningssektionen. Då tänker jag ställa följande fråga. Vilka lärare ska nu genomföra den här garantin och för att lära barn att läsa och fokusera verkligen på det här? Var finns de? Kan du möjligtvis svara på det?
Ja, alltså tyvärr har vi, och det, någon var inne på det redan tidigare, om den här enorma lärarbristen, och det är en brist precis överallt. Och det är det här som är lite av problematiken så som jag ser det, att lärare bedömer ju och analyserar elever och kartlägger elever hela tiden i hela sin lärargärning. Och vi vet vilka som behöver det här stödet. Det är inte det som är frågan vi behöver diskutera, utan det vi behöver diskutera är vilka åtgärder som behöver sättas in och vilka förutsättningar rektorerna har som att liksom skapa den organisationen med tillräcklig kompetens och kvalificerade specialister för att omhänderta det stödet som behöver sättas in till varje enskild elev. Sen behöver ju också, jag är ju vanlig lärare, vad man ska kalla det. Vi behöver ju också öka på vår kunskapsbas och det som vi behöver göra för varje enskild elev också. Alla måste vi ju bidra, och därför behöver ju den här utvecklande organisationen verkligen stärkas på varje enskild skola, så att vi slipper de här slimmade organisationerna för att vi ska kunna ta vårt ordentliga ansvar som lärarprofession för den här viktiga målgruppen. Så alla måste vi bidra, men vi måste också se till så att vi får in fler lärare till Sveriges skolor. Det är helt, helt nödvändigt. Vi måste också se till så att lärare har möjlighet att kompetensutvecklas, bredda sin behörighet, få lättare tillgång till att bli speciallärare, specialpedagoger och så vidare. Men som svar på din fråga så är det naturligtvis, det är ju vi som ska göra det här, absolut. Okej, då kommer nästa fråga som jag bara undrar över hur panelen ser på. Det Kristina byggde hela sitt framförande på är ju egentligen då att vi, som det ser ut idag, så har vi lärarna kan inte lära barn att läsa på det kompetenta sätt som man kunde tidigare. Och då är frågan till er, ni får ta den vem ni vill här. Vad ska ni, så att säga, som sitter ansvariga för era egna organisationer eller partier göra för att påverka att detta verkligen händer också? Marie? Ja, min bakgrund är att jag har jobbat och är utbildad mellanstadielärare och jobbat som rektor många år, förvaltningschef och så vidare i 30-tal år har jag hållit på så. Men nu jobbar jag på Örebro universitet på lärarutbildningen med snabbspår för nyanlända lärare, och så är jag rektor på en folkhögskola i Vivalla. Så jag lever ju mycket med skolfrågor och har gjort det hela mitt liv i princip då. Och när man jobbar på en folkhögskola som rektor, då möter man ju de som vill ha en gymnasieexamen bland annat, och som inte har vi har klarat att ge det i den skola de har gått i förut. Och många har diagnoser också. Så den här diskussionen omkring dyslexi, det ligger mig väldigt varmt om hjärtat, för jag möter det till vardags. Eftersom det är inte bara de som möter de små, utan vad händer då när man kanske är 25 och har brottats med det här en stor del av sitt liv, och hur kan man då möta det? Så för mig så är det, sedan ett halvår jag engagerad i Kristdemokraterna, så jag kan inte stå till svars för allt som Kristdemokraterna beslutat tidigare. Men när jag fick förfrågan om jag ville vara med på riksdagslistan sa jag ja, för jag ville vara med och förändra hur skolan ser ut och hur pengar fördelas. Men det jag lärt mig under de år som jag jobbat som ledare, och när jag jobbat ihop med politiken i Örebro kommun då, som programdirektör ansvarig, så är det att resursfördelning är jätteviktig och det måste följas upp. Och där behövs det vara modiga politiker som faktiskt kan styra resurser. För det står att resurser ska inte fördelas lika. Och ändå gör man det väldigt enkelt. Finlands exempel är ju lysande, att man styr dit det ska styras. Och där har man ju ett ansvar som skolhuvudmän att granska. Och där har politiken ett ansvar att vara på ledarna och vara på cheferna och se till att förutsättningar ges. Sen har jag varit på dem på lärarutbildningen på Örebro eftersom jag jobbar där. Och resonera om det här med läs och skriv naturligtvis, eftersom jag ska vara här både idag och imorgon och prata om det. Och man håller med dem. Det är alldeles för lite tid. Och man efterfrågar också hur ser målen ut för lärarutbildningen. Och då är det ett riksdagsbeslut. Okej, tack. Maria, jag har en fråga till dig. Hur jobbar ni i SKL för ni är ju övergripande från alla kommuner. Finns det pågående samtal med alla de 20, åtminstone 20 lärarhögskolor som finns, om att påverka, eftersom de visar sig ju aldrig för oss som jobbar med de här frågorna? Och då är jag lite nyfiken på hur pågår det samtal, eller är det
ligger det i träda? Så jag bara kommentera lite kring de tidigare bilderna innan jag går in på den frågan. Jag vill bara kommentera lite kring bildspelet här innan jag går in på den frågan. För det var några saker jag funderade över. Det första var det här med sömlösa övergångar. Det var ju en sån där många elever liksom faller ur. Och igår var jag på ett seminarium kring digitalisering. Några av er tror jag var där då. Vad vi tycker skulle vara viktigt, det skulle vara att man hade, har ni hört talas om en gemensam Unilogin som finns i Danmark? Att man har ett, som vi har mobila bank-ID funktionen, att man har en sån möjlighet att ha ett sånt system inom skolan, så att det är inte så att flyttar man från en kommun till en annan så försvinner informationen och det som också dokumenteras kring särskilt stöd, det kan också föras med, men att man har en automatisk övergång digitaliserat, det är en sån sak som jag tror skulle kunna underlätta för många elever faktiskt. Det andra saker jag skulle bara kommentera, det är lärarflykten. Det är lite granna myt, det sker ingen lärarflykt idag. För när vi tittar på den frågan i våra studier ser vi att 93% av de tillfrågade lärarna vill stanna kvar och har planer på att stanna kvar i yrket. Så det där är inte riktigt som man pratar om, utan det är lite mer av en myt. Men underskottet är ju ändå... Underskottet det håller jag helt med om. Och det kan vi inte utbilda bort genom lärarutbildning. Det här måste vi titta på andra vägar. En sån sak kan ju vara exempelvis att få lärare som har gått i pension återvänder. Man tittar på andra grupper som kan gå in och stötta lärarna så lärarna kan göra det lärarna ska göra. Men just den här frågan du hade kring om vi för samtal med de 27 lärosätena. Ja. Nu kommer jag dit. Vi vet att det är viktigt att man har rätt kompetens för alla elever och speciellt elever med NPF eller dyslexi, att det finns det paketet med. Just nu har vi har pratat med... Jag menar mera läs och skriv, alltså basic. Nej, vi har inga så här konkreta samtal för just kring den frågan. Det är det som är grunden. Mm. Precis, vi har inga konkreta samtal att just den frågan drivs. Däremot att vi har mer praktiknära forskning och samtal med universiteten kring hur vi kan utveckla det. Men inte just den enskilda, det kan jag ju säga ett rakt nej på. Ja. För att det är inte så att det är en liten fråga, men vi har många olika frågor och många olika saker som måste in i lärarutbildningen att se över. Men det är sånt vi kan ta med oss som inspel här. Jag sitter ju också för både lyssna och lära. Okej, ja. Ida. Alltså jag tycker att Kristina sa det, du sa det himla bra här innan. Och du hade nästan, du kan komma och sätta det här på min plats om du vill. Vi har gjort själva, försökt göra inom Moderaterna en översyn av lärarutbildningen tillsammans med delvis tillsammans med lärarförbunden men också de studerande organisationerna som finns för lärarstudenter och har identifierat att det saknas ganska många olika saker i lärarutbildningen och tycker ju att alla lärare, man ska inte behöva vara specialpedagog för att kunna basic om läsa, skriva, dyslexi. Det är och även andra problematiska situationer och funktionsnedsättningar och liknande som många elever idag har. Du kan inte jobba som lärare utan att träffa elever med de här svårigheterna. Så självklart så behöver man ha de förutsättningarna när man, för att kunna arbeta bra som lärare. Och vi ser ju att det faktiskt är så att från lärarutbildningen så är det enormt stora avhopp. Så för att lösa lärarbristen så behöver vi börja höja kvaliteten i utbildningen och få fler lärarstudenter att faktiskt fullfölja sin utbildning och sen stanna av. För den mån man hoppar av som lärare så sker det faktiskt de största avhoppen är redan i utbildningen, ganska sent. Så att man läser flera år och sen hoppar man av. Och sen så, de som inte hoppar av då, så hoppar ganska många av när man bara jobbat i skolan kanske 1-2 år. Så det här med liksom tillräckliga kunskaper för att klara av att jobba och göra ett bra jobb som lärare. Ja. Det är jätteviktigt. Jag tänkte ge ordet till dig, Anna. Ja. Lärarutbildningen är ju jätteviktig och det är jätteviktigt att alla lärare sitter på den kompetensen och kunskapen att kunna hjälpa människor
och elever som har läs- och skrivsvårigheter eller och dyslexi. Men det räcker inte att säga så, för att vi, precis som Kristina sa, att den här inkluderingstanken att vi alla i klassrummet ska få samma undervisning och samma form av hjälp, det räcker inte. Vi måste också ha fler speciallärare som kan komma in med specialkompetens. Alla elever kan inte få samma undervisning i samma klassrum. Då kommer vi inte liksom komma bukt med det här problemet, och vi kommer inte kunna hjälpa alla, utan vi måste ha en syn där undervisningen blir mer individanpassad. Och om vi inte har det, då är det de allra svagaste som råkar mest illa ut. De som kanske är nyanlända till Sverige, de som har föräldrar som inte har någon universitetsutbildning, de som kommer från utsatta områden, de kommer få minst hjälp i skolan, och det kommer drabbar de allra svagaste grupperna. Därför måste vi ha fler speciallärare. Sen måste jag också vända mig mot Lärarförbundet sa här att lärarna vet ofta vilka elever som behöver extra hjälp. Jag tror inte det. Jag tror att det finns väldigt många som inte syns. Och därför till exempel Liberalerna vill att vi ska ha språkförståelsetest, kanske första klass eller redan i förskolan, så att man kan fånga upp de elever som har problem från början. För att jag tror att det är så många som vi inte ser idag. Jag tänkte bara ställa frågan, hur går det med läsa, skriva, räkna garantin? Alla politiker har inte svarat på den frågan. Hur går det? Gunilla Svantorp. Ja, det vet vi ju inte för nästa år. Nej, så att säga. Men vi har ju åtminstone varit tydliga med att lyssna in. Vad är det som sägs? Vad är det man behöver? Och då tyckte vi ju att läsa, skriva, räkna garantin är en viktig sak. Ett viktigt verktyg för att nå dit. Sen har vi ju också gjort en massa andra saker. Vi har ju till exempel nya examensmål för speciallärare, specialpedagoger. Där man också ska ha kunskaper om neuropsykiatriska... vad heter det? Funktionsnedsättningar, ja precis. Till exempel, vi har betydligt fler specialpedagoger idag än vad vi hade för några år sedan. Så att vi har också sett till så att de som jobbar ute i klassrummen också kan få tillgång till specialpedagogisk kunskap, alltså genom lyft, genom olika lyft så att man kan söka till. Men jag skulle vilja nyansera den här bilden lite grann som ges utav er att det är så illa. Jag är jättemycket ute i klassrummen. Jag tycker jag möter fantastiska lärare. Men det de säger det är att det som saknas det är lite, alltså det är tiden, och då är det jätteviktigt att vi ser till att de verkligen får vara lärare och att det kommer in nya kompetenser. Och där skulle jag vilja säga att det kanske är så att det är lärarfackerna, om jag får vara lite kritisk, som tidigare har hållit emot, alltså man tyckte att det ska vara lärare som kommer in nya. Jag kan förstå det, alltså man värnar ju sitt eget, men jag tror att det blir jättebra om det kommer in andra yrkeskompetenser också, så lärarna verkligen får vara lärare och mer tydligt se vad är det som finns behov av. Och jag tror också att det kan vara bra att det kommer in typ fritidspedagoger eller lärarassistenter, socionomer, vad det nu än kan vara som kommer in i skolan, för då blir ju också alla, alltså möts man olika kompetenser så blir man ju också mycket skickligare i sitt eget yrke. Så jag tror att det kan vara jättebra för skolan när det kommer in fler. Men jag skulle säga att vi har ju gjort massvis de här sista åren. Men det tar ju några år innan det syns. Men varje barn som hamnar på folkhögskolan, som du sa förut. Igår satt jag i en diskussion om det här med att folkhögskolan fångar upp vuxna människor som har funktionsnedsättningar på ett fantastiskt sätt. Och de har ju hamnat där för att skolan har misslyckats. Och då, alltså det är ju jättebra att vi har en skolform som faktiskt fångar upp dem. Men varför lyckas vi inte i den vanliga skolan? Det är ju det vi måste mer fundera på. Maria, du hade begärt ordet. Ja, precis. Vad jag skulle vilja spela in här också det är att vad vi tror är en framgångsfaktor. För det finns stora behov av stöd, särskilt stöd och anpassning ute i skolan. Det är att man jobbar inkluderande. För oftast, det vet vi alla, kommer ju insatserna in för sent. De kommer uppåt, som ni skrev, 15 års ålder. Utan tidiga insatser kommer in för sent. Och då kan man ha ett skolmisslyckande framför sig. Men det är att jobba med... Och inkludering är sånt där ord som många har lite svårt för. Att det liksom... Men vad är det egentligen? Men att det är en skola som är anpassad för eleven och inte tvärtom. Men jobbar man inkluderande från tidiga år med tydlighet, struktur, bildstöd, digitala läromedel som når alla elever, så kan man också, tror jag, fånga upp
de elever som har andra behov. Sen måste man sätta in andra åtgärder där. Men jag tror att jobba inkluderande med en tydlighet och struktur för alla elever i klassrummen tror jag kan vara en del som man kan gå. Kiki. Jag vill gärna hörs jag nu? Jag vill gärna kommentera just det där. Som handledare låter jag ju lärarstudenter intervjua andra lärare ute på fältet om olika erfarenheter. Och vi har haft ganska många studenter nu som har fått titta på det här med individuell anpassning. Och det visar sig då i den allra största majoriteten av de skolor man har besökt så betyder individuell anpassning grupparbete. Alltså att man sitter i små grupper och arbetar. Och då är jag ju där tillbaka i det här att det ska ju också ingå i lärarutbildningen att gå på djupet i vad betyder, om vi nu ska ha individuell anpassning, vad är det för någonting rent pedagogiskt? Är det att man har en elev i en garderob som sitter och jobbar för sig själv? Ja, det har ju varit så en gång i tiden, men det är det naturligtvis inte riktigt. Men ska det vara ett litet minigrupparbete där de här eleverna stöttar varandra? Alltså kollegialt lärande på elevnivå. Det känns inte heller riktigt optimalt rent didaktiskt, så att säga. Så att det finns många sådana här grundfrågor som står formulerade i skollag och på andra där man helt lämnar lärarna till att utforma den praktiska tillämpningen. Och erfarna lärare har massa goda lösningar på det här. Men det kommer inte in i lärarutbildningarna. Det traderas inte, det förmedlas inte vidare. Utom i väldigt få fall. Det tycker jag är ett problem. Då har du bett om ordet, Manuel. Ja, jag tänkte skulle presentera mig här också först. Manuel heter jag, 20 år gammal. Sitter i Miljöpartiets partistyrelse. Jag har ingen bakgrund som lärare, som jag bara 20, men jag har bakgrund som elev ganska färskt och även jobbat som lärarvikarie. Så det är jättekul att få vara här. Jag tänkte, tror det läste mig in i det Anna Horn sa här förut om speciallärare, trots att hon representerar Jan Björklunds parti. Jag håller med. Fler speciallärare behövs, mer individanpassning av lärandet behövs i svenska skolan. Och att tillsätta fler speciallärare är någonstans liksom den sista delen i en lång process i att individanpassa skolan och metoderna man använder i skolan. De tidigare delarna i den processen handlar om att identifiera eleverna som behöver särskilt stöd. Hitta dem, fånga upp dem, se vilka elever som behöver särskilt stöd. Det var när ni presenterade det här så, och lyfte Finland som exempel, så var det just en av de sakerna som Finland hade gjort så bra. Att man hade hittat ett system för att identifiera elever som behöver särskilt stöd. Och ännu längre bak i den här processen kommer ju liksom att ge lärarna fasta och tydliga ramverk så att man systematiskt liksom har verktyg att leta efter vilka elever som behöver särskilt stöd. Och det är just det som läsa, skriva, räkna, garantin eftersträvar att uppnå och göra. Så för att säkerställa de här grundläggande första delarna i processen att individanpassa svenska skolan, där tror jag verkligen läsa, skriva, räkna, garantin kommer göra stor nytta. Då var det Marie och sen så är det Inger och sen så, förlåt, vad heter du? Olle. Ja. Det här med ordets makt är ju stort och den är stor och bara man pratar om en läsa, skriva, räkna garanti så sätter man begreppet i centrum och det gör också att man kanske kan börja reflektera mer över. Alltså vi har ju de här grejerna innan, precis som du sa. Men man har inte klarat av det i skolorna att bemöta. Och problemet är ju att om man säger att läsinlärning är den viktigaste processen, en av de viktigaste processerna vi har i skolan. Men kommer du som ny lärare så är det ju inte så att du vet precis hur du ska göra. Om du kommer som en ny läkare så vet du hur en blindtarmsoperation går till eller någonting annat. Men när jag läste till lärare så fick vi lära oss olika sorters läsinlärningssätt. Och det finns en uppsjö att välja mellan. Och man lämnades under väldigt många år ut till att själv bedöma. Och så är det ju fortfarande. Kan man börja fundera över, finns det något sätt som är bättre än något annat? Kan man fundera över. Men en garanti att alla ska kunna läsa, skriva, räkna. Det tror jag faktiskt inte bara behöver bli ord, utan ju mer vi pratar om det, ju mer kommer föräldrar också kräva det. Och skolhuvudmännen kommer få mer på sig för att man inte följer upp det. Och lärarutbildningen förhoppningsvis också få
mera tryck på sig. För när de själva säger att vi skulle vilja ändra, men hur lång lärarutbildning ska vi ha egentligen? Det var det svaret jag fick när jag tryckte på det hemma. Ja, då vill jag bara kommentera det då, att basic kan väl ändå inte vara någonting som man ska prioritera hit eller dit, utan det måste ju ändå vara grunden. Jag lämnar ordet till dig, Inger Rolenius, Dyslexiförbundet. Jag tillhör också alltså panelen, fast jag hänger lite på flyen här. Jag är så liten så jag står upp. Jag är alltså rådgivare på det som heter Dyslexiförbundet. Där har jag jobbat i över 20 år. Varje dag pratar jag med förtvivlade lärare och förtvivlade föräldrar självklart. Jag vet att det finns många, många bra fungerande lärare, eller många bra fungerande klasser och duktiga lärare och struktur och så. Men det är inte de som ringer till Dyslexiförbundet. Jo, en del gör det för att de vill ha lite extra frågor. Men jag känner så här efter mitt 20 år som rådgivare. Alltså det är slumpen. Det är lotteri. Det är slumpen som avgör. När mitt barnbarn börjar i skolan i höst, för det ska hon göra, så är det slumpen vilken lärare mitt barnbarn kommer att få. Får mitt barnbarn en riktigt bra lärare, då kommer hon tidigt få stöd och hjälp om hon behöver det. Men det kan lika gärna bli som alla dessa barn och nästan vuxna som jag pratar med, som säger: jag har gått i skolan, hela grundskolan, gymnasiet, jag har aldrig fått stöd. Och så var det för mig. Mitt första bästa stöd, det fick jag på komvux, som jag sen gjorde att jag klarade universitetet alldeles utmärkt. Jag brukar säga att jag hade mycket lättare att klara universitetet än grundskolan, för där fanns förståelse och stöd. Och så ska det ju inte vara, utan det ska ju vara tidig upptäckt. Och det man då tror jag behöver, det är liksom, som vi har pratat om, finnas ett handlingsplan, ett system som varenda lärare i varenda skola ska veta. Ett, förebyggande. Två, liksom någon form av screening, åtgärdsprogram, anpassningar, stöd och hjälpmedel tidigt. Och det här fungerar ibland. Men väldigt ofta inte. Så min önskan är, eller fråga snarare, hur ska det liksom sluta ringa i min telefon så att alla barn får stöd och hjälp? Bra. Ja, då lämnar jag ordet till dig, Olle. Micken, förstås. Och skickar du den, så är du snäll. Alltså man måste ju få reflektionen om att sätta sig här. Alltså jag har skaffat mig kort, men ändå ska jag tala om vad jag tycker. Som är för bedrövligt. Alltså jag har fru som är dyslektiker, tre barn som är dyslektiker, barnbarn som är dyslektiker. Och när det finns olika platser i Sverige, på en del håll finns det hjälp, på en del håll inte hjälp alls överhuvudtaget eller någonting. Men det, min reflektion idag är att jag tycker att det är för, det är inte ska jag säga här alltså, för jävligt att Sverige 2018 inte har en skola som kan handskas med dyslektibarnen. Hur kan det vara? Vi har hållit på och kämpat hur många år som helst. Och felet måste ligga vid politikerna. Det måste vara dem som inte ger pengar till det här och ingenting. Det är där det ligger. Så nu har jag diskuterat, det ska ta den tiden, det ska ta den tiden. Vad tror ni, många unga som går under isen under tiden då? Det är för jag har haft egna unga, försökt att ta barnen livet av sig på grund av att ni klarar det. Alltså tror ni, vad kan gå år ut och år in? Varenda elev i skolan i Sverige har rätten till att lära sig att läsa och skriva. Och det är många som allaredan har missat det under alla dessa år. Är det inte dags att ni sätter ner foten och får en skola i Sverige där dyslektikerna inte någonsin katten att släpa in, utan är människor det också? Det är viktigt för er politiker. Alltså jag blir förbannad när jag har idag fortfarande. Jag vet ju att det är så här dåligt. Det är en skam för Sverige. Så, du ska då har vi en person i publiken här som också vill tala. Varsågod. Hej, jag heter Veronica. Jag är liberal från Norrtälje. Jag är också lärare i Norrtälje. Jag är dyslektiker. Alla mina barn är dyslektiker. Mitt största misslyckande i livet, jag kan bara hålla med Olle. För mitt största misslyckande är att få hjälp för mina barn. Mitt första största mål som förälder var att få en tidig
autistisk diagnos. Omöjligt. Jag fick kämpa år in, år ut. Jag tror en av de största problemen i Sverige är att vi har logopeder som ska ställa diagnos. De har en definition, medicinsk definition, som säger någon som har misslyckats trots väldigt bra utbildning. AI, de tolkar det till betyder de måste vara väldigt gamla. De måste ha gått minst ut till trean för att bevisa att de har misslyckats lära sig läsa trots bra utbildning. Och det är det största problemet. Sen har Sverige inte föräldraremiss till att komma till en logoped. När det gäller dyslexi, man måste gå igenom en läkare som förmodligen ska komma igenom skolan, som har lärare som gör allt till att förhindra föräldrarna till att få en diagnos. Det är så svårt och jobbigt. Jag skulle kunna säga tusen saker. Men den här definitionen av dyslexi är en av de största problemen. Alltså, andra länder fångar upp barn i riskzon utan att säga de har dyslexi. De säger de har eller de har biologiska förutsättningar för dyslexi, kan man säga, i en tidigare ålder. Och få den diagnosen. Det finns jättemånga sätt att komma runt det här, men dagens sätt funkar inte. Kristina? Kort replik bara. Du har ju alldeles rätt. Det är också så att lärare kan utmärkt väl göra pedagogiska utredningar som kommer fram till samma resultat som en logoped, med den fördelen att de vet också då vilka åtgärder som ska sättas in. För när logopederna gör förskrivningarna, och jag har undervisat på logopedutbildningen i Stockholm så jag vet hur den ser ut, de vet ju ingenting om vad man ska göra sen. Och de gör alltså visktest, alltså intelligenstest och sådana saker. Så vi skulle klara oss långt, inte hela vägen, men långt utan logopeder om man i utbildningen lärde sig pedagogiska utredningar. En replik? Jag har en liten snabb replik. Jag fick äntligen en diagnos för min första dotter i Norge. Och det var för att de har en central myndighet av experter som logopeder och forskare som kommer till skolan och gör diagnosen. Sen kommer samma individer och gör utbildningen. Det här med anpassningar är så fruktansvärt. Jag jobbar som lärare och jag kan säga vad anpassad utbildning betyder. Det betyder att man sätter barn med autism i en grupp så att de kan jobba självständigt för att slippa sina fobier. Man plockar bort ämnen och säger du behöver inte ta det ämnet för du är inte intelligent nog till att ta det ämnet. Koncentrera dig på det som är svårast eller viktigast. Och det inte betyder är specialpedagogik, för det får nästan ingen i Sverige. Min dotter fick några enstaka timmar, alltså i Norge fick hon en expert som kom vissa timmar och gav henne den fenologiska hjälpen och träningen hon behövde. Okej, hon fördubblade hennes läshastighet efter bra insatstimmar. Okej, och hon hade en lärare som sa, men du behöver ingen utredning, vi ska ge henne samma anpassningar ändå, med eller utan diagnos. Ja, tack. Det var fruktansvärt. Ingen dyslektisk barn utsätts för mera lästräning som inte funkar. Vi behöver experter. Förlåt, nu blev det lite rörigt. Förlåt, Jan-Erik var först. Jag vill kommentera det som Inger säger med att det är ett lotteri vilken lärare man får. Och här har ju skolledarna och hela skolorganisationen ett väldigt stort ansvar i att vara, som skolledarna uttrycker, pedagogisk ledare, för att vara ute i verksamheten och också titta och hjälpa till och stötta den läraren, vare sig rätt eller fel, men för att just att kompetensutveckla, stötta och vägleda så att eleverna får den rätten till undervisning och rätten till stöd som de har. Och här är, jag vill komma tillbaka till skriva, räkna, läsa garantin. Det är en del i som kommer att hjälpa till och förbättra för alla elever. Sen så blir jag lite fundersam kring SKL och lärarutbildningsdelarna och de påtryckningsmöjligheter som vi ändå har. Jag har jobbat upp i Dalarna, Högskolan Dalarna. De har lagt in skriva, räkna, läsa garanti, höll jag på att säga, men skriv och läsinlärning för
lärare som jobbar i yngre, som kommer att jobba med yngre elever. Så den möjligheten, den finns ju. Det är ju i det läget, nu är det 10 år sedan tillbaka så, men där var vi som skolhuvudmän sa det, ni är inte anställningsbara som lärare om ni inte har den här inriktningen och utbildningen och kommer och ska jobba här. Ni är inte anställningsbara. Och Högskolan Dalarna, de anpassade, möjliggjorde det här, la in det. Men det är också på bekostnad av några andra delmoment i lärarutbildningen. Men möjligheterna finns. Idag så är det ju tyvärr så att vi kan inte ta den hänsynen till. Utan vi måste rekrytera lärare. Och har man en behörighet inom det breda området så är vi som skolhuvudmän glad för det. Men i en framtid, det måste vara skriv- och läsinlärning på de utbildningarna för FT3 lärare. Jättebra. Då var det din tur. Ja, Hans Kilsved heter jag. Jag jobbar på Dyslexiförbundet. Jag tycker att det är intressant det tema man tar upp här om speciallärare. Det finska exemplet är intressant på många sätt. Med en hög andel speciallärare. Så hög andel och så sömlöst integrerad i undervisningen att 50% av grundskoleeleverna någon gång under sin skoltid har fått hjälp av en speciallärare. En speciallärare som har en magisterutbildning och är bättre utbildade än vanliga lärare. Här i Sverige har vi, tycker jag, det är någon sorts ketchupflaskemodell som gäller. Att det är först när man får en rejäl diagnos då kan det trilla ut resurser. Men att köra fast under sin utbildningstid är någonting som kan drabba de allra flesta. Och på något sätt genom att göra de här problemen konstiga, något som fodrar diagnos, så gör vi det till en fråga om att tycka synd om. Istället för att vi ser det här som ett hinder för att man ska ta sig igenom utbildningen. Är det din tur? Och sen så är det lärarförbundet. Jag vill svara på dig som hade en familj med dyslexi. Vad heter du för något? Vad var ditt namn? Olle. Ja, uppenbarligen så är dyslektiker en av många grupper som glöms bort i Sverige idag. Jag visste inte att det låg till så liksom att det fanns så mycket upp den frustration som jag ändå uppfattar att det finns bland dyslektiker med familj. Men det gör mig förbannad att höra att det är så. Jag är förbannad, jag är ledsen. Men när det är en sak det inte gör mig så är det uppgiven. För det är som du säger att det är politikernas ansvar att fixa det här. Att göra så att dyslektiker inte är blir bortglömda eller känner sig bortglömda. Och därför jag är politiker. För att jag vill förändra just den här typen av saker. Och jag vill bara kommentera en sak som sa väldigt mycket i presentationen här i början. Av Kristin heter du. Kristina. Och det du var inne på där tesen att det handlar väldigt mycket om allokering av resurser snarare än hur mycket resurser som finns inom skolväsendet. Jag vill se emot det. Jag tycker absolut att det i hög grad handlar om hur mycket resurser som finns inom skolväsendet. Som exempel, att hjälpa folk med särskilda svårigheter och att upptäcka folk som har särskilda svårigheter. Det görs förtjänstfullt genom små barngrupper och små barngrupper, alltså att en lärare har få elever att handskas med. Det gör man genom att anställa många lärare. Gärna med hög lön. Och absolut med rätt kunskaper att kunna hjälpa de här eleverna med särskilda svårigheter. Och det gör man inte med små resurser. Och det gör man inte genom att allokera resurser och ta bort alltså från någon annan ställe i skolväsendet och lägga till här. Det gör man genom att tillföra mer resurser till utbildningsväsendet. Och jag vet att jag alla dagar i veckan hjälper folk med särskilda svårigheter. En sänker skatter för de rika. Läsa, skriva, räkna garantin är precis en sån grej som vi i Miljöpartiet hoppas ska hjälpa dig, din familj och alla andra som har särskilda svårigheter. Tack så mycket. Tack. Då lämnar jag över ordet till dig, Johan. Ja, tack. Jag tänker också på den här uppdämda frustrationen som Olle här gav uttryck för. Den här finns ju också i lärarkåren naturligtvis. Och jag blev lite frustrerad också när jag får höra av Liberalerna här att lärare, jag vet att det finns många lärare här säkerligen
som känner en enorm frustration när man ser alla dessa elever och behöver trolla med knäna för att kunna göra, man sliter sitt hår för att kunna tillgodose de här elevernas behov. Det finns ju ingen annan lösning på det. Så vi pratar om lärarutbildningen här och säger att det ska lösa problemet. Så kommer det inte bli. Lärarutbildningen kommer aldrig kunna spotta ut sig fullfjädrade lärare. Vi behöver ha en förbättrad lärarutbildning på många olika sätt naturligtvis. Men sen krävs det ju att lärare har möjlighet att utvecklas under hela sin yrkesaktiva tid. Och det har vi ju inte idag. Därför att vi har slimmade organisationer som lider brist på resurser. Och det kan inte fortsätta. Det krävs så oerhört mycket mer. Vi måste gå från driftsorganisation till utvecklingsorganisation. Där vi går från vardagligt löpande till prövande, utvecklande och diskuterande kollegor emellan. Där de här lärarna som du pekar på. Som naturligtvis finns det mindre bra lärare och jättebra lärare. Men om vi får möjligheter till den här kollegiala utvecklingsorganisationen där vi faktiskt jämnar ut de här skillnaderna lärare emellan, blir det en tydlig och stark profession som vet vad vi gör och kan, då har vi kommit väldigt, väldigt långt. Nästa talare, det är Gunilla och sen är det Maria. Och jag har inte fått möta det här, ja, själva garantin. Fast jag måste be dig, hej, skicka den längst bort till damen med blommig som därefter. Mm. Ja, tack. Och sen är det Anna. Okej, okay, Gunilla. Mm. Hör ni om jag pratar i den här? Ja, ni gör det. Okej, okay, vad bra. Jo, men jag tänkte på det. Vad heter du nu då? Kristina, heter du det? Ja, precis. Jag tänkte på det som du tog upp om det här med att vi, och även du, Olle, alltså det här med att vi inte kommer sams, så att säga, vi som är politiska partier om skolpolitiken. Vi är ju många, åtminstone Ida och jag, som har rest lite grann i världen och fått göra det tack vare riksdagsuppdraget. Och besökt Finland, Kanada, Kina är ju ett annat, men liksom Kanada och Finland är ju ändå exempel där politiken har bestämt sig. Det här ska vi uppnå. Och sen så ser man till att man gör det. Alltså man har som i Kanada 3 mål, nu har man 4 mål. Och det springer av vem man pratar med. Man pratar med en lärare ute i klassrum, man pratar med en rektor, man pratar med en skolpolitiker, man pratar med liksom vem som helst på gatan. Så vet de, det här vill vi med skolan i Kanada. Det vet inte, och det, jag tycker att det är synd att vi inte kommer dit. Nu har vi ändå den här mandatperioden tillsatt en skolkommission som har kommit med jättebra förslag, tycker jag. Alltså det här är, för det handlar ju om struktur. Ja, det handlar ju om vad vill vi från den nationella nivån för att vi ska öka likvärdigheten så att alla ändå ska få samma chanser. Och då har man kommit med förslag som sågas. Så det vill jag ställa frågor. Liksom. Varför säger man inte, varför liksom kan vi inte enas nu och säga det är inte helt bra, men okej, vi kör på det här och så kan vi ändra på det så småningom. Istället så bara liksom sågar man. Jag tycker det är så fel. Då är det Maria och nu börjar det dra ihop sig här, kan jag säga, så att det är det. Jag har sagt, ja, och Ida har, ja, ja, Ida var först, och Maria, Ida, och sen är det damen där borta och sen är det du, så att det blir slagsmål här på slutet. Absolut, kort. Det känns som att jag ska prata supersnabbt just nu. Stressad. Ja, okej. Okay. Så jag vill bara säga kring Högskolan Dalarna. Där vill jag bara lyfta fram att de gör ett jättespännande. De just nu, alla vet ju att rekryteringsutmaningarna är enormt stora. Och där jobbar man i Högskolan Dalarna just nu med att man både pluggar och jobbar under sin utbildning. Och det har lett till väldigt bra resultat. Och där stannar de som går den utbildningen, de stannar kvar. De har liksom en fot i utbildningen, en fot i arbetet. Så det är ett framgångsexempel. Men sen vill jag bara lyfta det. Andra inspelet jag vill göra är att det är ju inte bara lärarbristen vi har. Vi har nästa motsvarande brist inom förskolan, barnskötare. Det finns så sköterskor, undersköterskor. Det finns så många yrkeskategorier där vi står och skriker på folk just nu. Men lärarutmaningen är ju en av de viktigaste givetvis. Så nu ska jag inte säga ett smack mer på sen. Nu tappade jag nästan tråden. Jag tror att det var Ida. Men om ni är snälla nu och håller det korta, för nu börjar det spurten. Ja. Jag ska försöka. Det är många saker väldigt korta. Väldigt korta. Jag hade
önskat att vi inte hade behövt politisera den här debatten som jag tyckte att en tidigare talare började göra, öppnade upp för det. För jag tror inte vi behöver det egentligen. Vi är nog alla, tror ingen är emot att ha en garanti för att läsa, skriva och räkna. Jag är tyvärr skeptisk till det innehållet i den här garantin. För jag ser inte så mycket av det som står där. För mig är det inte garanti. För att det är dubbelreglering av mycket som redan finns. Men jag hoppas likväl att det blir bra. En sak som jag tycker är bra i garantin. Det är att man vill införa kartläggning, screening i förskoleklass. Det är bara en för att försöka bistå till den här icke-politiseringen. Ska jag säga. Det är en bra grej i garantin. Men sen så behöver ju elever tid med lärare. Lärare behöver tillgång till metoder som vi vet fungerar för att kunna hjälpa elever. Och man ska inte behöva ha en diagnos egentligen på en elev för att kunna motivera extra stöd och resurser. Men så är det ju i långt och mycket idag. Och det kommer vi inte ifrån utan att inkludera mer läsa, skriva, räkningskunskaper i lärarutbildningen för fler lärare. Har man det med sig i utbildningen så kan man göra den bedömningen själv. Och då kan eleven också få mer resurser. Sen så tycker jag att vi från politiken också kan tydligare strukturera upp att okej, används inte resurserna tidigt, ja men då kan vi ju faktiskt flytta var de ges. Eller till skapa nya. Tack. Så att vi har ju många, vi måste jobba på brett. Det finns inte en snabb lösning. Det där var väldigt bra, det sista där också. Då får du ordet. Ja, tack. Katrin Folke, Dyslexiförbundet. Jag har en fråga egentligen. Ni pratar om vikten av att alla lärare faktiskt får med sig de här grundläggande kunskaperna om läs- och skrivinlärning. Och sen då för att bygga på med praktik efteråt. Men vad kan ni göra för att ändra och hur tänker ni göra för att ändra och påverka lärarutbildningen? Ni pratar runt. Jag tycker att det ska vara obligatoriskt, att det måste ingå i lärarutbildningen. Vi tillför också mer resurser så att lärarstudenter får mer tid med lärare på underutbildningen. I snitt så läser så har man bara 8 timmar undervisningstid som lärarstudent per vecka. 8 timmar. Så att vi budgeterar för att man ska kunna öka den tiden. Så det är några konkreta saker för att skapa just det. Då lämnar jag ordet till dig. Ja, jag heter Fredrik Helgesson och är ordförande för Föräldraföreningen för dyslektiska barn. Flera har ju sagt här att det finns ju egentligen skrivet i skollagen att man ska identifiera de eleverna som behöver särskilt stöd. Nu tror jag och vi tror att den här läsa, skriva, räkna garantin är bra symboliskt, att det ställer ett större krav och det blir tydligt utifrån både föräldrar och lärare vad som krävs. Däremot så funderar jag på, jag tror Ida var inne på det, om man nu hör att det finns, vi har ju exempel på där man inte har specialpedagoger på skolor eller man har en specialpedagog på 600 elever. Utmaningen här är ju att om ett år då, eller 2019 när det här införs, då kommer lärare kunna ställa krav på att jag behöver stöd med den här eleven för att den här screeningen visar att det behövs. Men vem ska göra det? På ett år kommer inte kompetensen hos alla lärare öka. Det är brist på specialpedagoger. Jag ser ju att det riskerar att den här garantin inte kommer bli något, det kommer bli verkningslöst om inte resurser tillförs och man hjälper skolorna på det här. För det är på ett år kommer inte något hända. Det finns ju en uppenbar risk. Gör man fel insats för den här eleven, då kan man ju riskera att den eleven faktiskt får ännu sämre självkänsla. För att då kommer man få träna på fel sätt. Och då kan ju skolan säga, ja men nu har vi satt in de resurserna men vi har tränat den här eleven på fel sätt. Så det är oerhört viktigt tror jag. Tidig upptäckt är fantastiskt viktigt. Men det är lika viktigt att rätt insats görs. Och där är jag är kritisk till att inte man i lagstiftningen tydligare också talar om hur det ska göras. Tack.
Nu får du, Anna. Tack så jättemycket för ett väldigt bra inlägg till att börja med. Sen vill jag bara säga det här om lärare. Det är väldigt, väldigt, väldigt sällan det är fel på lärarna. Det är fel på strukturen och politiken. Men jag är inte övertygad om att alla lärare har koll på alla sina elever och vet vilka som behöver extra hjälp eller inte. Man har koll på några stycken, men jag är helt övertygad om att det finns några i klassrummet som har dyslexi eller läs- och skrivsvårigheter som aldrig får den hjälpen eller den diagnosen. Och för att vi ska kunna hjälpa de eleverna så är det inte så att vi ska pusha läraren i en viss riktning, utan vi måste ha antingen en screening eller en språkförståelsetest tidigt så att man kan fånga upp de här eleverna. För det spelar ingen roll hur duktig läraren är om man inte kan se över hela klassrummet. Och det kan vara omöjligt för en lärare med den bördan vi har idag. Så det är det jag ville säga. Tack. Då har jag... Ja, förlåt. Jag såg inte det. Varsågod. Jag är specialpedagog och fördjupad inom tal och språk och handledning. Jag tycker att en stor bit som saknas i den här frågeställningen, eller vad ni lägger er i processlinjen. Jag vill backa ett steg tidigare och prata om vikten av de tidiga generella förebyggande insatserna. Och för att göra en rättssäker bedömning av vilka barn och elever som behöver specifika insatser, så måste vi ju ha gett ut rätt saker från början. Och det är det som saknas väldigt mycket ute på fältet. När rektorer skickar personal i en cirkel runt från årskurs 6 och ner till F-klass, och de har inte de här specifika, den här specifika metodiken för tidiga läsförberedande arbetet, matematisk medvetenhet och så vidare. Hur ska jag hantera sen när de kommer till årskurs 1 och det är en fjärdedel av eleverna som sägs då har säkert svårigheter, kan inte läsa än på hösten i ettan. Och jag ser, ja men ni har inte gett ut det som ska ges ut tidigt. Ni har inte lekt med orden, lekt med ljuden och så vidare. Allt det här som forskare ser. Fördjupar man sig i barnomsmodellens forskning så ser man att det finns ju bra sätt att göra generellt. Vi ska inte ge oss på barnen specifikt, enskilt när de är små. Det är inte säkert att lyfta ut dem, utan vi måste börja med att så ut de goda fröna. Så. Kan bara hålla med. Det här med förskolan är otroligt viktigt. Och jag tänkte just ställa en lite tillspetsad fråga här på slutet. Och första talare blir Manuel som har vinkat ganska länge. Och då är det, tycker ni i panelen att det skulle vara rimligt att ha obligatorisk förskola från 3 år? Och inte minst med tanke på den stora invandrargrupp som finns som kommer att ha problem med språket. Hur ser ni på det? Ja, du kanske är bra med en mick. Ja, min utgångspunkt är att det bör vara upp till varje förälder att i så hög utsträckning som möjligt välja hur man ska uppfostra sitt barn, på vilket sätt, i vilka grupper, vilka sammanhang barnet ska vistas i. Men sen så är det en prioriterad fråga för Miljöpartiet att skapa en fungerande mångkultur. Och en fungerande mångkultur skapas effektivt genom att låta barn mötas från olika kulturer redan från början, redan i förskolan. Så det är absolut ingen lätt fråga. Utan det är någonting... Jag menar skola nu. Alltså jag är ganska precis i frågan faktiskt. Om obligatorisk tycker du förskola, att man ska ha obligatorisk förskola för att lägga den här grunden som specialläraren som var här alldeles nyss sa, nämligen att man måste börja tidigt för att barnen ska vara förberedda när de kommer till skolan? Ja, det långa svaret var det jag precis sa. Det korta svaret är att ja, jag tycker det. Bra, tack. Det gillar jag. Är det någon i panelen som vill hugga i? Okej, Lärarförbundet får börja då eftersom du var först. Alltså, vi vet ju väldigt väl vad förskolan gör för barn och elever
i de här unga åren, och vi vet hur betydelsefullt det är för senare års skolgång också genom hela utbildningsväsendet. Men det gäller ju också, och vi vet också att det finns att förskolan har ett undervisande uppdrag, att de delarna har förstärkts. Så ja, jag tror att vi absolut tycker så. Det är oerhört viktigt. Men det gäller ju då också att vi ser till att det finns tillräckligt med förskollärare som kan utföra detta viktiga uppdraget. Och där är vi ju inte idag. Nej. Utan om vi inför det idag så tummar vi ju på den kvaliteten, eftersom inte tillräckligt många lärare finns inom förskolan. Tack. Jan-Erik. Jag fortsätter på Johans del med förskolan. Många vårdnadshavare har ju, alltså det är en övervägande del av vårdnadshavarna som har barn i förskolan. 98% tror jag att det är när man är i åldern 5 år. Jag kan inte säga exakt procentgrad. Ja, men, ja. Men förskolan och förskoleklass 1, 2, 3 överlämningar, de är avgörande. Och Kristina, du var ju inne på det, om det var då Skolinspektionen som har tittat på det eller ni som har tittat på det. Och där i som skolledare, de överlämningarna, de system och den metodik, det är A och O för barnet och den unga eleven. Där i kan vi bli bättre. Det är en skolorganisationsfråga, samarbete. Vi kallar det röda tråden. Det är en viktig del. Ja, nu måste jag... Marie, Ida... Maria kommer sen. Och sen Ida. De allra flesta barnen går i förskolan redan idag. Och vi har ett jätteproblem i alla fall. Då det gäller att upptäcka de som behöver hjälp. Och barn med dyslexi och så vidare. Så de få procenten, om det handlar om några få procent som inte går i förskolan, det löser det ju inte för den här stora gruppen som inte klarar att lära sig läsa ettan. De allra flesta, de har ju gått i förskolan. Jo, så, men vad för, jag menar jo, är att... Jo, om men man om, har jag roliga... försvara klart, om jag får svara klart. Så som kristdemokrat så anser inte att man ska bestämma att från 3 års ålder så ska barnen obligatoriskt vara i förskolan. Utan föräldrar, det är vad vi tror på. Föräldrar ska kunna avgöra. Det är grunden. Men jag vill också säga igen att det skulle inte hjälpa någonting att ta in de här 2-3%. Utan det är ju en större grupp det handlar om som inte klarar än de som inte har gått en förskola. Och jag gillar förskolan jättemycket. Jag var chef där. Okej. Ida. Det är ändå så att jag kan instämma. Jag tycker inte vi ska ha obligatorisk förskola från 3 års ålder. Men om vi ser till de procenten som inte är i förskolan idag... Och skälen till det så är ju det i mångt och mycket för att deras föräldrar är fast i olika bidragssystem som gynnar att de är hemma med barnen. För de får inte heller rätt verktyg för att gå ut och arbeta. Så att jag tror att vi behöver se över de systemen och det som gör att vi har många föräldrar som faktiskt ofrivilligt är hemma och tar hand om sina barn. För det är så man kan försörja sig istället för att hitta ett jobb. Och löser vi det så kommer fler barn, särskilt då med föräldrar som har utrikes bakgrund och som behöver extra hjälp kanske med sin språkutveckling, hamna i förskolan. Så det tror jag är en... Dels kommer att rätta med grundproblemet på ett bättre sätt. Och sen så tycker jag att vi behöver ta bort ett av de här stegen som vi har idag och göra förskoleklassen till en del av skolformen. Så att man börjar skolan när man börjar förskoleklass. Och så finns det såklart... svårigheter i det. Ja. Jag tycker att vi bör ta med en del av pedagogiken från förskolan och vidare. Och tack, så. Tack Ida. Förlåt att jag bryter. Då är det Maria. Och sen ska vi ha en paus om några minuter. Så att det är jättekort sen. Och jag ska försöka prata jättekort. Jo, jag skulle säga det att vi har en överenskommelse med regeringen. Vi jobbar med öppen förskola och språkträning kan man säga. För att stärka nyanlända unga kvinnors möjlighet till etablering i samhälls- och arbetslivet. Och en sån sak som man också ser att deras barn är i lägre utsträckning representerade i förskolan. Så det är en sån satsning. Initiativ som vi har dragit igång och nu tittar vi på hur det ser ut. Det ser jätteolika ut på olika håll i landet för att kartlägga och sen sprida vidare den här modellen.
så på sikt. Sen skulle jag också säga det, vad gäller just förskolan, det har sagts redan, men 98% går där redan idag. Men vad jag tänkte på, det är också samma med rekryteringsutmaningarna. Där måste vi också se till att det finns personal som jobbar. Och där jobbar vi med ett handlingsplansarbete med att både se olika ingångar in till förskolläraryrket och stärka barnskötarnas attraktivitet också. Punkter. Tack. Och så var det Anna. Ja, jag vill bara säga att den minsta beståndsdelen i samhället, det är ju alltid individen och inte familjen. Och därför måste vi alltid värna om barnet och individen. Och vi liberaler, vi vill ha en obligatorisk språkförskola för nyanlända barn. Så. Och det är ju just för att man ska lära sig språket, men också att föräldrarna ska kunna integreras i samhället. Och det är också en jämställdhetsfråga. Att inte de här kvinnorna ska vara hemma med barnen utan ska komma ut i det svenska samhället. Tack. Tack. Då så tar vi en paus och då ber jag att Inger berättar. Ja, en kortis. Vi tar en väldigt kort paus och sen så, ja, du tar det. Jag kan avrunda det hela. Det har varit jätteroligt. Jag är väldigt glad att den här debatten har varit av och det var kul att få lyssna på er. Så.